Ja, sen i tisdag så har opinionsinstitutet SIFO börjat särredovisa väljarsympatierna för Sverigedemokraterna efter att partiet nådde över 2% i några opinionsmätningar nu i veckan. I dagens mätning backar partiet både i SIFOs och Temos mätning. I Temos mätning är nedgången statistiskt säkerhetsställd dessutom. Samtliga riksdagspartier har tydligt gått ut och markerat att man inte tänker samarbeta med Sverigedemokraterna om de skulle komma in i riksdagen. Nästan alla har också valt att inte möta partiets representanter för att debattera. Och de ger samma anledning. De tycker att Sverigedemokraterna inte respekterar alla människors lika värde. Vi säger välkommen hit, Jimmie Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Välkommen hit också Fredrick, Federley. Du är ordförande för Centerns ungdomsförbund men också riksdagskandidat, ska vi väl säga. Jimmie Åkesson, först och främst, vad säger du om att riksdagspartierna har sagt att de vänder i ryggen om ni nu skulle komma in i riksdagen? Det är ju väldigt lätt att säga det så här innan valet. Sen får vi se om de står fast vid det efter valet, om det nu skulle bli så att vi faktiskt kommer in. Men vi har ju sett till exempel i vissa kommuner där vi sitter i kommunfullmäktige att till och med moderater och socialdemokrater har gått samman. Bara för att hålla oss borta från inflytande. De har varit väldigt tydliga här. De tänker inte samarbeta med det. Ja, nej, men vi får väl se som sagt. Fredrick Federley, du är en av få som har valt att ta debatt med Sverigedemokraterna. Varför har du gjort det? I grund och botten så handlar det om att alla partier som kandiderar måste bemötas med delvis samma respekt, men också måste jag som liberal företrädare i Sverige visa att jag är beredd att bemöta de här åsikterna, och jag är beredd också att visa på att min väg är mycket, mycket bättre. Det enda sättet tror jag också att se till att Sverigedemokraterna inte kommer in i Sveriges riksdag, att man bemöter argumenten och får en diskussion om det här. Att hela tiden pressa undan det och ge dem ett underdog-perspektiv i den här debatten är livsfarligt, tror jag. Du har fått en del kritik för det. Är du inte rädd att det här ger luft under vingen åt främlingsfientliga idéer i Sverige? Nej, det tror jag absolut inte. Att jag bemöter de här argumenten kan ju knappast vara att ge motståndarsidan mer argument eller mer stöd på något sätt. Jimmie Åkesson, alltså ni har ju en historia som man ändå får säga är främlingsfientlig. Som så hävdar ni nu att ni har förändrat partiet. Alltså tittar man i ert valmanifest så står det ändå att ni vill stoppa det ni kallar för massinvandringen. Ni vill avskaffa permanent uppehållstillstånd och införa tillfälliga uppehållstillstånd som regel. Och jag läser också här, ni skriver att den mångkulturella samhällsordningen är idag ett allvarligt hot mot den inre sammanhållning och stabilitet som utgör grunden för hela den solidariska svenska välfärden. Är inte det här främlingsfientligt? Alltså, låt mig illustrera det här med ett exempel bara. Vi säger att hur ska man kunna förena muslimsk kvinnosyn med svensk jämställdhetslagstiftning till exempel? Vi har idag i Sverige ungefär 500 000 muslimer. Och idag när de ställer krav på det svenska samhället, krav på särrättigheter, särlagstiftning, så kan vi hantera det. Därför att det är fortfarande en förhållandevis liten minoritet. Vi kan vifta bort det därför att majoritetssamhället är fortfarande så pass starkt. Men vad händer om 20, 30, 40 år? När det inte längre handlar om 500 000 muslimer, utan kanske 1, 2, 3 miljoner muslimer som ställer de här kraven på det svenska samhället. Hur hanterar vi det då? Ja, varför skulle vi inte kunna hantera det då? Fredrick Federley, vad säger du? Jag tycker att det är så tydligt att hur man målar ut den muslimska gruppen som ett kollektiv. Vi vet att det finns problem här, och de är alla partier beredda att diskutera. Ni hävdar ju att ingen annan är beredd att diskutera de problemen överhuvudtaget. Men det är vi från de etablerade partierna i riksdagen. Men det ni gör är ju att skambelägga och skuldbelägga hela den muslimska minoriteten i Sverige på ett mycket, mycket obehagligt sätt. Och jag känner på något sätt att er argumentation hänger snarare samman med hudfärg och hårfärg än att det egentligen hänger samman med något annat. Ska man se till brottsstatistik och så vidare, så är det framförallt vi som har finsk påbrå som överrepresenterar. Då kan man fråga, är det så att ni vill stoppa den finska invandringen till Sverige också? Fredrick, det här är ju viktigt, för att det är ju många som beskyller Sverigedemokraterna som menar att de verkligen är främlingsfientliga. Har du några konkreta exempel på varför du tycker att de är det? Ja, men om man tittar på deras hemsida och söker på olika begrepp. Den viktigaste frågan i valet är i särklass att bryta arbetslösheten. Också för gruppen invandrare, för gruppen unga, för gruppen äldre och så vidare. Men söker man då på företagare på deras hemsida finns det 14 träffar. Däremot när det kommer till invandring så är det hela 60 träffar. Och det här visar att man är ju ett parti och en organisation som närs av ett hat. Som är så fokuserat på en fråga och som i övrigt är väldigt platt och meningslöst. Och det är bortkastad röst att lägga rösten där. För de här frågorna är något som alla partier bemöter, men som de väljer att ensidigt fokusera på. Är det så att ert partiprogram totalt genomsyras av att man ska minska invandring?
invandringen i Sverige? Det är vår profilfråga naturligtvis. Men, alltså, jag måste bara beklaga de här hetska utfallen om hudfärg och hårfärg. Och sen så säger jag att jag drivs av hat. Hela tiden fokuserar på bara muslimer i era diskussioner. Vi fokuserar inte bara på muslimer. Vi har profilerat oss väldigt starkt i invandringsfrågan. Därför att vi tycker att det är en oerhört viktig fråga. Ni är 7 riksdagspartier. Ni tar inte upp den här frågan. Ni har bestämt att den här frågan, den är tabu, den diskuterar vi inte. Vågar man sticka ut hakan, vara kritisk till den förda invandringspolitiken, då betraktas man som rasist, främlingsfientlig eller invandrarfientlig eller någonting sånt. Men vi tänker inte acceptera det, utan Sverigedemokraterna kommer att vara en garant för en levande debatt även kring invandringsfrågan. Men det du och gör... alltså, du måste ju också se problemen som den här massinvandringen har skapat. Du måste ju se hur det ser ut kring framförallt storstäderna. Jag tycker att vi tar den diskussionen. Ja. Det du gör, det är att slå på invandrare, inte på problemen som förknippas med det. Det gör jag inte alls. Det är ungefär som att man säger att man ska på något sätt straffbelägga sjukskrivna kvinnor i offentlig sektor för att det finns ett högt sjukskrivningstal där. Låt mig fortsätta resonemanget. Det man måste göra i offentlig sektor är att bättre arbetsmiljö, förbättra arbetstider, förbättra löner för att bli väckt detta. Finns de problem som är förknippade med invandringen, då måste vi bemöta genom att vi ändrar systemen. Det är systemen som skapar bidragsberoende, det är systemen som skapar ett utanförskap. Och ni är beredda att fortsätta den linjen som gör att när man kommer till Sverige, det första som händer är inte ett välkomnande, utan ni gör ju avståndstagande till exempel i Karlskrona i februari. När man går ut där från fullmäktige och vill välkomna nya svenskar till kommunen. Det som är svensk hederlig anda, att man är öppen mot omvärlden och att man välkomnar människor hit. Då går Sverigedemokraterna ut och säger blankt nej och deltar inte i den ceremonin. Ja, det beror på att vi tycker det är alldeles för lättvindigt idag att delas ut medborgarskap till höger och vänster. Det tycker vi. Men alltså, även du ser... Även du ser ju problemen med integrationspolitiken. Och jag tror till och med att de flesta politiker idag accepterar att så att säga, integrationspolitiken har havererat fullständigt. Men det vi gör som ni inte gör, det är att vi ser en koppling mellan antalet invandrare som har kommit och den misslyckade integrationspolitiken. Det gör men inte det. Alltså, vi menar att numren och inte på systemet. Det har kommit för många på för kort tid. Det finns ju inga jobb till. Hur ska vi kunna integrera alla de här människorna? Håller du med om att integrationspolitiken har havererat fullständigt? Inte havererat fullständigt, men det finns klara problem förknippade med. Och för att kunna bryta de problemen som finns måste det skapa fler jobb. Och där väljer ju Sverigedemokraterna att fokusera på invandringen och invandrarna i sig. Ge sig på enskilda människor som kommer hit och behöver det som vi andra har fått möjligheten att leva ett fritt land och kunna skapa sig ett tryggt liv. Då måste vi skapa fler arbeten när de satsar på företagen. Och där nämner de på sin hemsida företagen 14 gånger, men invandring 59 gånger. Man har helt fel fokus. Satsningen på småföretag och medelstora företag är ett av så att säga, de viktigaste frågorna som jag framhåller när jag är ute och pratar till människor på gator och torg. Alltså, men vi är inte ensamma om den frågan. Vi kan inte profilera oss i den frågan därför att det är många andra partier som också gör det. Utan ska vi kunna nå ut på något sätt i det här gigantiska mediebruset som finns så måste vi profilera oss i invandringsfrågan. Som extra galna. Liksom. Och vi betraktar den frågan som den absolut viktigaste. Sveriges invandringspolitik är helt unik. Vi kan ju beskriva oss på något sätt som att försöka bota fetma med penicillin. Ja, ni angriper inte det som är grundproblemen. Där det handlar om att bryta utanförskapet, ge möjlighet till bättre språkundervisning, bryta bostadssegregationen, skapa fler arbeten. Hur ska du göra det med alla dessa? Alltså, det finns ju ingen hejd på det heller. Vi beviljar 50-60 000 permanenta uppehållstillstånd varje år och så har det hållit på i alla fall sedan början på 90-talet. Och om vi liksom, alltså det vi säger är att nu är det dags att vi kraftigt begränsar invandringen för en ganska så lång tid framöver. Men det du gör är så att svenska. Vi kan börja integrera, assimilera de människorna som har kommit till vårt land. Att vi kan ge dem de arbetena som även du pratar om. Jimmie Åkesson, ni har en paroll i ert valmanifest som ni går till val med nu till riksdagen där ni säger låt Sverige förbli Sverige. För mig låter det väldigt likt bevara Sverige svensk som man hörde under 80-talet. Är inte det samma paroll fast klätt bara i nya lite bättre ord? Ja, det är ju lite så att säga, av vår huvudfråga, att Sverige ska förbli Sverige. Vi tycker att Sverige har varit ett väldigt bra land. Och... Har ni kvar samma värderingar om att man ska bevara Sverige svenskt och att invandrarna på sitt ska ut? Alltså vår återvandringspolitik bygger på frivillighet. De enda som vi vill tvinga att lämna landet är de som har begått brott eller som har ljugit sig in i landet. Annars så bygger vår återvandringspolitik på frivillighet. De människor, alltså jag är alldeles övertygad om att väldigt många av invandrarna som har kommit till Sverige vill återvända till sina hemländer förr eller senare. Jag tror att det är mångas högsta dröm att kunna återvända hem igen. Och vi vill till exempel då höja återvandringsbidragen väldigt kraftigt för att möjliggöra de här återvandringarna. Men Jimmie Åkesson, alltså när du då säger att man ska skicka hem människor som begått brott, vad ska vi göra med alla de 10% av era kandidater som begått grova våldsbrott? Eran
partiorganisation har sin grund alltså, i den nationella rörelsen för det första. Ja. För andra är en grovt kriminellt belastad partiapparat. Jag hoppas du läste tidningarna igår. Vi är mindre brottsbelastade än riksdagspartiernas kandidater. Nej, men det beror ju på att du räknar med riksdagspartierna, räknar med p-böter. Nej, det gör de inte. Det jag pratar om, det är hustrumisshandlare, det är människor som har slagits på krogen när de har varit berusade. Och det här finns dokumenterat om och om igen. Igår fick vi en bekräftelse på att Sverigedemokraterna är Sveriges minst brottsbelastade parti. Den bekräftelsen fick vi igår. Den kan du inte jag vet inte om ni har tagit fram den själv. Men en annan sak som är brottsförebyggande rådet. Alla som är intresserade av det kan ju fråga brottsförebyggande rådet. En annan sak som är intressant är att ni bara för 4 år sedan släppte kravet på att försöka stoppa utomeuropeisk integration eller adoption. Det ni hade tidigare var ju en argumentation som sa att det kulturella låg i generna på något sätt. Nej, och därför vänder ni er mot utomeuropeisk. Det är väldigt kort nu till slut. Varför har ni förändrat deras partiprogram så pass mycket från förra valet? Som till exempel den här åsikten om att man inte vill att man ska få adoptera utomeuropeiska barn i Sverige. Alltså, Sverigedemokraterna är idag i allt väsentligt ett nytt parti jämfört med när det bildades för 18 år sedan. Det är helt nya människor som företräder partiet. Vår medlemskår i princip utbytt. Dessutom har samhället förändrats väldigt mycket. Så att, vi är idag ett mer folkligt parti och företräder den linjen, framförallt invandringsfrågan, som folkflertalet i Sverige gör. Fredrik, vad säger du om partiets förändringar? Alltså, ett träd som står på rutten grund måste tas bort och därmed ersättas med ett nytt träd. Och det här trädet, Sverigedemokraterna, är så genomrutten och förtjänar inte att finnas i Sverige. Det vore en skam mot alla olika typer av grupper i Sverige om det här unika platta partiet med sina tragiska åsikter skulle komma in i Sveriges riksdag. Där är vår tid slut. Tack så mycket för att ni kom hit. Tackar.